Ja, Linda Klemner, mässa nummer 14. Ja, visst. Det är gött. Utveckling då, kan du säga. Det är ju stora skillnader på när du startade och nu. Hur bygger du det? Ja, det är det. Det är stora skillnader, men det är fortfarande liksom samma grunder kvar som det var 2005. Och det är rätt fantastiskt att se faktiskt. Att de här olika bitarna som är viktiga för barnmässan och hela mässan och hur den är uppbyggd. Det är fortfarande så idag, fast det är utvecklat såklart liksom. Så ja, det är roligt. Vad tänker du när du går runt här när du har fått ihop den här skapelsen? Precis, nej, men nu har det ju gått. Det är mer så här att efter allting har släppt liksom, när man har öppnat entrén och man ser att folk liksom, det står mycket kö och de vill in och alla är så här taggade och glada och förväntansfulla. Och man blir rörd faktiskt att de vill komma hit och vara med och uppleva någonting som man har skapat. Så det är ju naturligtvis en speciell känsla. Runt 8000 på en sån här älg? Ja. Det hoppas vi på, att så många som möjligt kommer hit. Är det något speciellt här som du känner själv att i år det här är något som alla bör se? Alltså, jag tycker ju att barnmässan är ju... Jag är inte liksom nöjd förrän jag känner att det här är riktigt, riktigt bra mässa. Det ska vara bra innehåll, bra utställare och det ska finnas mycket att göra och bra underhållning och aktiviteter och så. Så att det finns jättemycket med årets mässa naturligtvis, både för alla åldrar liksom, absolut. Du har fått några favoriter genom åren också, tänker jag. Ja, men det har jag. Men det är ju alltid så, man har ju lite nya saker varje år som kommer på scenen. Eller att det är en meet and greet och många utställare och många som är populära som kommer tillbaka. Och samtidigt nyheter också som mässa är ju viktigt. Men vilken är den roligaste eller klon i år då, tycker du? Ja, alltså nu har ju inte hon. Jag har ju en liten förkärlek för Greta Gris alltså som kommer sen. Så att jag... Det vill jag gärna kramas och ta en bild tillsammans med Greta Gris. Lite målad också i ansiktet där. Och, ja. Greta? Du? Eller jag? Det är ju många sådana här trevliga ställen man kan... Absolut, en liten ansiktsmålning är inte fel, vet du. Men jag har inte hunnit dit än, men det ska vi göra snart. Det hör också till barnmässa. Ja, men precis, det gör ju det, vet du. Ja. Ja, min stora dag här då, berätta lite grann. Ja, det är en organisation som gör saker för svårt sjuka barn, eller det kan även vara neuropsykiatriska diagnoser. Det kan vara allt ifrån att de får en egen stor dag, får önska sig nästan vad som helst inom rimlighetens... Lite kraft och energi. Precis. Så har vi även stora dagar, alltså vi gör saker i grupp, och så finns det även läger. Det är liksom lite det stora drag vad vi har. Du kan... Vart kommer detta lite grann ifrån, så vart kommer det från början? Ja, det startades i Frankrike en gång och sen kom det till Sverige, tror jag, för 10-15 år sedan. Och just nu så är det Helene Benno som är ordförande för den här stiftelsen då. Men sen så är det sjukhusen som oftast är det, som ser ett barn som kanske behöver få lite extra kraft och energi och tänka på annat när de har det riktigt, riktigt svårt. Och då kontaktar de min stora dag och sen... kontaktar de i sin tur massa volontärer som finns över hela landet. Så vi gör det här helt som volontärer då. Och så, ja, det kan vara allt från att... Ja, du kan berätta vad vi kan göra då. Men alla gör ju inte, ställer ju inte upp på det här, så att du kan väl berätta vad som har fått dig att ställa upp och vara med på det. Jag har ju egentligen sett den andra sidan av det, för jag har själv ett svårt sjukt barn. Så att det har gjort att jag har sett, men herregud vilken häftig organisation och vad mycket de gör och vilken skillnad det gör. Och det har fått mig att vilja gärna vara en del av det. Och sen här är en förmånstagare för, ja. För hela barnmässan, ja. Och vissa sån här typ ansiktsmålning, ponnyridning, där går pengarna direkt till min stora dag. Bra insats. Ja, det känns kul. Och, som sagt, vad barnen de kan få åka, hitta på. Allt från att komma ut och fiska kanske, som de aldrig har gjort, till att åka till Disneyland eller Harry Potter-museet. Ja, vi är en barnbutik med handplockat sortiment. Vi har ganska personligt utvalt sortiment. Av lite omtänksamma och roliga produkter. Det som skiljer er från andra... barnaffärer? Det vet jag inte. Skiljer och skiljer. Men det är väldigt mycket personlighet i hela sortimentet.
Det försöker att hålla lite vid de klassiska karaktärerna och de mer klassiska leksakerna kanske, om man säger så då. Det är inte så mycket plast och vi har inte så mycket Barbie och Lego, men träleksaker och lite Pippi och lite så. Ja, Pippi, det är ju riktigt klassiskt. Är det något annat som är riktigt klassiskt? Ja, Bukowski-nallarna har vi, säljer vi mycket av. Sen har vi, det är mycket speldoser och träleksaker som maracas och mjukisdjur och lite sådär. Eller slår inte Pippi Långstrump? Nej, men de drar ganska lika ibland. Ja. Piratgolf, det är en typ av minigolf fast nästa steg så att det blir äventyrsgolf. Så det är allt ifrån du puttar genom grottor, dödskallar och åker flott över till nästa hål. Så det är riktigt, riktigt kul och det jagar in allt ifrån barn till pensionärer. Och det är rejält pirattema på allting här? Här inne är det bara pirattema, så du kan putta, du kan kasta ringar. Du kan ta kort på egna piratbilder och lite piratsvärd och pistoler. Och det brukar vara 18 hål eller 18 banor? Traditionellt är det 18 hål, men vi kör på 12 hål. Både i Västerås och här i Karlstad. Vad är banrekord då? Jag tror det ligger på 19. Det är bra. Det är riktigt, riktigt bra. Är det du smart? Nej, långt därifrån. Så vi kör tävlingar varje vecka och så sätter vi upp vem som har lägsta scoren eller protokollet där. Det känns som det var för mig på 70-talet. Ja, exakt. Med vanlig minigolf. Ja, det här är ju en utveckling. Ja, nu har vi ju inga sarger längre utan nu är det kullar och det är över vatten och helt annan grej. Men det är kul, det är riktigt roligt. Barnmässan här och du har lite pampers och berätta, varför går du hit? Nej, men nu väntar vi vårt första barn och då tycker jag att det här var ett jättebra tillfälle att gå hit och se vad som finns på mässan och vad man behöver lära sig för kul innan det är dags då. Ja, det är egentligen första gången du tänker så här som du gör nu. Ja, men det är det faktiskt. Det här blir nya erfarenheter här på mässan och ja, få se lite nya produkter och vad man behöver och kanske inte behöver, jag vet inte riktigt. Du har ju varit runt här ett varv, vad tycker du? Jag tycker att det är jättetrevligt. Mycket folk, vilket är kul. Och men väldigt mycket grejer av olika sorter att kolla på. Känns som att det finns det mesta. Och så är barn på gång också, då får du ta ett lugnt med träningen idag. Ja, det vet jag inte. Ja, vi får väl se. Kanske. Okej. Ja. Mimira, kan du berätta lite om Mimira? Ja, vi arbetar med att hjälpa människor att bli av med sina glasögon eller linser. Så att vill man bli av med dem så får man komma till oss. Hur lång tid tar det att göra en behandling som man slipper glasögon? Själva behandlingen tar ju ungefär, det beror lite på om man ska göra en laserbehandling eller om man ska göra ett linsbyte. Linsbyte ligger på ungefär 45 minuter. Sen är man redo och en laser tar ungefär 30 minuter. Man ska göra båda ögonen. För sådant som mig då, så tycker det är lite besvärligt att peta i ögonen och sådär då slipper man linser. Då slipper man linser, ja precis. Så det är jätteförmånligt att kunna göra det. Så det är härligt. Kan du säga någon annan fördel med det här? Ja, en del tycker ju att det är jobbigt att gå in med glasögon efter att man var ute när det regnade till exempel, då immar det igen väldigt, har jag hört. Så det slipper man ju. Man kan se veckaklockan direkt på morgonen när man öppnar ögonen. Det finns en del fördelar. Det finns massa fördelar, absolut. Det finns det. Karl Westmark, Svenska kyrkan, står där på din skylt. Ja, och vad kommer det så att ni är här? Ja, men för oss är det viktigt att visa att vi finns och att vi finns för alla människor. Stora som små, män, kvinnor, alla möjliga. I massa olika skeden. Inte minst för barn men också för föräldrar och äldre. Alla vi möter. Jag pratade med dig före här och jag svarade, vad är det som känns viktigast nu för kyrkan här? Och du svarar och synas lite grann. Ja, här så handlar det om att finnas på plats och synas. Och vi får ju rätt mycket frågor om dop. Det är folk som stannar till här och undrar hur går det till med dop? Kan man boka dop? Och så här. Och vi har ju till och med faktiskt möjligheter att ha dop här i montern. I år har vi inte haft någonting än, ska jag säga, men tidigare år så har vi faktiskt haft dop i våran lilla monter här. Då, så att det är sådana frågor och hur går det till att boka dop i sin församling därifrån de kommer? Så här. Tillsammans med en massa andra frågor om kyrkan och verksamheten. Ja, är det några mer som du tycker är sådär riktigt springande frågor för kyrkan just nu? Överlag, tänker du så? Ja,
Vi vill ju vara en del av samhället, och vi är ju en del av samhället. Och påverkar och försöker påverka och finnas på plats. Inte minst för de som har det tuffast i samhället idag. Så här. Många börjar livet med kyrkan och slutar livet med kyrkan. Så är det. Och vi är, menar ju på att vi finns ju med hela vägen. Både från dop till grav. Och berättar också om det som finns efter. Vi är här för att värva medlemmar och sprida kunskap om vår klubb som är Rädda djuren. Det är ju det som är för barn framförallt, och det är under djurens rätt. Hur kom du in i det här? Jag har alltid varit intresserad av just djuret och allas lika värde. Och på så sätt fick jag information om att Karlstad har ju djurens rätt som alla medlemmar är välkomna till att bidra i. Och på så sätt blev jag också medlem och engagerade mig i föreningen. Och den som är intresserad att vara med här, ska man gå fram till dig här, eller vem ska man höra sig till och hur gör man? Ja, men självklart. Ni är väl varmt välkomna fram till vår monter. Och sen så finns vi på både Facebook och ni kan söka på oss på Google, så kommer fram alternativ hur ni kan kontakta oss. Rädda djuren-klubben. Precis. Och för de äldre så finns det ju också djurens rätt som är huvudklubben liksom. Det var ett bra ställe du har fått här och byta på. Ja, det tycker jag. Det var ju utrustat för alla storlekar och blöjsorter. Det var bra. Ja, det var ju enkelt också när du ändå är här och kunna... Ja, ja faktiskt. Väldigt bra. Vad säger du annars om mässan? Det har varit kul att gå runt och kolla på alla olika grejer. Jättefint. Ja, vi är en ideell förening som har funnits i Värmland snart i 10 år. Inte riktigt annan. Det är för personer som har läs- och skrivsvårigheter, och det gäller ju både vuxna och barn. Att vi försöker hjälpa till och stötta med hur en ska kunna få hjälp i skolan och så, vad det finns för möjligheter och hjälpmedel. Men vi är ju bara lekmän själva. Så vi är ju inte pedagoger eller så, men vi har ju egna erfarenheter. Men det här har ju blivit mer enklare att prata om nu för tiden än vad det varit förut. Ja, det är väl på grund av information, och sen är det ju lättare nu när det finns datorer och stöd med hjälp av dataprogram och så vidare. Ja. Det är ju väldigt individuellt. Sen kan en skola kan ju inte köpa in ett program och tro att det hjälper alla, utan det är ju, ska ju utprovas individuellt. Dyslexi är ju inte ett enhetligt diagnos, utan det är ju väldigt individuellt vilka problem man har. Väldigt svårt kanske att märka tidigt också. Ja, men ibland så görs det ju kanske att föräldrar märker det, men att skolan säger att barn är omogna, så är därför det inte utreds i tid. Så jag tycker själv att skolorna är ute väldigt sent och med hjälpen. Och då hjälper ni till att rikta lite ljus på allting där. Ja, vi pratar med om våra erfarenheter och kan vara stöttare kanske. Berätta om det här nu som du har i muggen här. Ja, men det är världens första starka ätbara lim. Så det gör att barnen kan använda sin kreativitet och fantasi så mycket som möjligt. Så de kan limma på figurer, man kan göra pepparkakshus, man kan limma precis allt ätbart och icke ätbart. Och så är det dessutom väldigt gott. Det smakar gott. Ja, precis. Vill du testa kanske? Du kan äta det när man ska se på det. Ja, jag kan testa. Det är ingen farligt. Nej, vill du testa själv? Ja, om du lägger lite på köksen. Jag lägger lite. Du överlevde? Bra. Ja, eller hur? Man kan bygga vad man vill. Ja, precis. Det är precis perfekt, så att de kan använda sin kreativitet. Och så kan de ju leka med de här. Göra lite egna leksaker och sånt där. Slipper man kasta billiga leksaker under sängen och så. Så de kan leka med dem och sen äta upp dem när de är klara.